Follow fire, Mike. Tjena, tjena. Välkommen till Fire Mike Testar. Jag tänkte ge mig på den här. Vegoburgare. Inköpas på Citios, 34 spänn för mig. Och det till det tänkte jag då ta. Ja. Potatis. Kroketter. Så vi börjar med att fixa till den här plackan, ser jag. Till man fick också en så gjorde man. Och är duktigt av mig att fixa till den här innan. Men de är ju bara till tråkiga så att det är ju smidigt. Vi kan hoppa den här med samtidigt. Så det är inte snyggt. Det var den. Det är en liten dust. Olja bara. Ska det ta och. Åh, skitbra sagt. Yes. Det fungerade helt underbart. Så det. Hur många kan det gå till? Det räcker nog. Vi kör på detta. Sån ting. Sätter vi på den där. Och så ska vi ha 180. 15 minuter sätter vi den på. Och 5 grader. Kan vi börja med början så länge? Vi sätter på ugnen för att kan vi hålla lite värme på dem om de är färdiga i tid. Ja. Jag ska faktiskt ta lite grann av vanlig sån här milda brunesso också. Det är bara mest för att kunna se när det börjar bli varmt. Jag har öppnat den här till långt upp. Men vad fan finns det inte en enda jävla sax som fungerar den här kåken. Jag faktiskt tar med en sån här. Bara för att
få kryddorna att stanna kvar. Ja, men herregud, det är helt dum eller? Jag har inte ens satt på plattan. Ja. Helt underbart. Därför inte händer någonting. Men. Varmt i pannan nu när jag hade kryddat dem. Men så de smällar mot dem. Bygga hamburgaren. Tillbehör på hamburgaren, ketchup. Vad är det mitt? Det här blir jättebra idag. Jag klarar till det här vitt. Och så en liten allmän dressing. Skulle vi inte suga ut den? Dök. De rackar nog lite varma nu så kan jag lägga ner de här rackarna. Då har vi ner värmen. Så att det ser mycket på mig.
säkerhet innan man sätter igång på någonting. Så det var perfekt för att ha allting. Den verkar gå lite färg i alla fall. Efter till kan få lite lök. Låta i den igen. Ni verkar inte behöva heller för att det är bara 4-5 minuter kvar på potatisen enligt den, men vi får se vad du menar vi får kallt om. Thank you.
utan att lägga upp den uppe på den. Nästa vi kan koka rätt på här nu. Så gör så här. Gör det riktigt varmt för osten. Och den har 2-3 minuter. Se hur den är. Sätta bort den här. Viffa och släng. Då går det med min ost. Det är mycket. Jag har satt sig fast också. Se, nu plingade den. Hur är det med? Ja. Jo, kolla. De ser fina ut. För de står där inne ett länge, ett litet tag. Kan jag fixa fram den här. Sådär. Ruskning på den. Ketchup. Och en skvätt. Så där. Det var den det. Nu är det bara de här. Potatis. Kroketterna med. Som vi ska få fram. Så det var dom det. Så då ska vi gå bort och kolla läget, kan släcka den. Så. Så kom så här långt. Ska jag ha lite potatis med, tänkte jag. Till och med. Men hamburgaren framförallt, den här med grönsaksgrejen. Vi ska se hur den blir om jag får upp den. Mm. Smakar faktiskt jättegott. Jag känner inte någon annan att jag skulle kunna tro att detta är kött. Mm. Det här får man köpa fler gånger. Mm. Och så får vi dutta i lite här.
så här tar jag den fingern. Intressant. Men jag måste filma lök och dina. Det här var jävligt god. Det här kan jag verkligen rekommendera. Det är inte en massa dyra pengar på McDonald's och sånt. Fixa en egen hamburgare. Alltså, klarar jag av att göra det så här jävla gott? Så kan vilken jävla dåre som helst göra det. Jo, så det här. Vegoburgaren. Jävla hals. Vegoburgaren. Helt klart 10 av 10. Den är jättegod, så bara köp den. Men de här potatisbullar vet jag inte riktigt förstått mig på. De är smågoblar, men då får de 6 av 10. De går att äta och så här. Man kanske kan ha något annat, vitlökssås eller någonting till dem. Men hamburgare var skick i alla fall. Så. Det är god mat i alla fall. Så, tack för att ni tittade. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Ha det bra så länge. Tjingeling!